säger välkommen till sändningen till Mikael Norén som är vakthavande befäl på polisen i Region Nord. Mikael, vad kan du berätta om olyckan? Ja, vi fick ju in händelsen här 14.41 om att det var en allvarlig olycka på en led här som heter Malmbergsleden i Gällivare. Och det var ju då totalt 4 bilar som var inblandade. Och vi har ju jobbat med det sen dess då, och det är ju faktiskt också att det var en väldigt tragisk olycka och jobbigt för alla inblandade parter där, poliser och anhöriga och vittnen också. Det visar att 3 personer har avlidit och även ett barn då som bara var 3 år. 2 allvarligt skadade och en person var oskadd. Ja. Ett barn alltså som bara 3 år gammal som avled i olyckan också. De andra 2 handlade om 2 vuxna personer då som avled också. Handlade det om en familj eller? Jag har inte detaljer exakt vilken relation de hade till varandra. Det kan jag inte svara på. Kan du berätta om någon fortfarande vårdas på sjukhus av de övriga? Ja, 2 personer, en kvinna och ett 10-årigt barn ska vårdas på sjukhuset för skadorna. Hur skedde olyckan? Vad vet ni om det? Det är sånt som vi just nu håller på att utreda på plats där uppe i Gällivare. Polisen håller på hör vittnen och försöker få en bild över vad som har hänt. Så att här och nu är det ganska för tidigt att säga någonting om omständigheterna, vad som har orsakat olyckan. Och vi har tidigare sett uppgifter om att det har varit väldigt omfattande arbete självklart för polisen också. Att ni ska ha varit lång tid på platsen, stämmer det? Ja, det har vi varit och vi jobbar ju fortfarande med det här också. Krisgruppen i kommunen har varit involverade när det gäller anhörigbiten här och underrätta händelsen till dem. Och även polisen har ju blivit svårt medtagna av en sån här händelse. Det är ju så att det tar ju väldigt hårt på en när det är såna här tragiska händelser, även för oss poliser. Och nu, vad händer nu när ni arbetar med att få en bild hur olyckan har skett då, eller? Ja, nu är det ju en vanlig polisutredning som gäller att se vad som har orsakat olyckan och vem som har orsakat den och så vidare.